Den här öken har vi öppet 24 nedfarter och alla våra lifter. Vi kommer även ha minusgrader framkommande nattarna som bidrar till att vår snö kommer binda sig ihop till en fantastisk skiåkning. Så ni kommer nyta nypistade backar för klockan 9 varje dag. Ett litet tips. De närmaste dagarna är det många som är lediga. Och jag rekommenderar, ska ni ha lunch, ta gärna det innan klockan 12 eller efter klockan 1. För att rätt och slett hinna med mer skiåkning. Nu på lördag så kommer vi ha öppet vår terrass uppe i toppstugan där vi grillar goda hamburgare. Och i våffelstugan kommer vi ha öppet vår terrass med där vi gräddar goda våfflor. Välkommen hit!